Jag vet inte ens om den här micken är på, men jag hoppas det. Välkomna tillbaka till en ny video på den här kanalen. Och alltså, jag är jävligt taggad på idag. För idag ska vi göra... Det här är väldigt spontant och det blev lite sista minuten. För att jag insåg när jag gick in på GeoGuessr idag att de har lagt upp en ny grej som heter Battle Royale. Det låter ju helt sjukt. Det kanske inte är jättesjukt, men det är lite sjukt. Okej, jag måste ändra mig väldigt hastigt här. Det är inte Battle Royale som är specifikt det nya, utan det nya som är specifikt är Distance Battle. Och jag tror det här är Average Position för mig. Och det, jag har spelat det här en gång och det var typ så här dagen det kom ut. Och sen dess har jag inte spelat. Och så bara kom jag på det nu när jag var inne igen. Och bara, det här kanske är lite roligt content för YouTube. Så idag ska vi testa det här och försöka hamna någonstans på listan. Vi får se hur bra det går. Men man får alltid hoppas och ja. Och jag bara tryckte nu, ni får leva med det. Så helt enkelt, jag kan förklara lite under rundan. Så har vi då en plats här. Spontant tänker jag lite att det här det, jag får lite amerikansk vibe det här. Och det tror jag nästan jag har rätt med. Det här ser lite ut som typ Los Angeles nästan. Men vi, The Paint Depot. Ska vi säga, för att okej, så om jag ska nu förklara. Vi säger Los Angeles. Men om jag då svarar här Los Angeles, då ser vi, jag hamnar längst ner på listan. Det här är inte bra. Är det Las Vegas? Oj, jag var jättelångt ifrån. Då är det här kanske. Okej, vi var i inte Amerika, utan vi var i Malfoy. Jag vet inte. Men helt enkelt, man får ett antal gissningar per runda. Så att du är inte helt körd direkt. Du har liksom en extra chans typ. Så här har vi då en skylt där det står Jalan Gudang Pasir. Gudang Pasir. Jag tror att det här är... Jag vill gissa att det är i Asien. Där är ju någon slags... Jag skulle nästan gissa på... Jag vet inte. Vi säger Thailand för att... Eller nej, är det ens det? Jag vet inte vad det är. Vi säger Indonesien, jag vet inte. Vietnam, ska vi... Vi väntar, ja, det var bäst att bara vänta tror jag. Vi var inte i Indonesien, men vi var i Singapore. Så det var faktiskt inte så farligt. Jag hade kunnat gissa det, det var bara jag som inte tänkte så långt. Så helt enkelt får man extra poäng om man klarar sig en runda. Så att det är bra att klara sig rundor, för att då får man liksom mer gissningar. Och med mer gissningar kommer man längre i livet. Jag tror också om man ligger högst upp, då får man fler poäng så att säga. Det här känns ju lite ryskt skulle jag säga. Sen är jag inte så jättebra på... Ja, jag är inte så bra på det här egentligen. Men vad står det här då? Vigay. Ska vi dra en grov gissning på Ryssland? Och om det är jättefel, då kanske det är Polen eller något. Jag vet inte. Vi säger, nej, det är inte där. Oj, ska vi säga att det är Polen då? 41 kilometer, det var lite närmare. Så det är så det funkar. Man får närmare och närmare. Nu hoppas vi på att han inte gissar. Det var Hungary. Jag älskar, varenda runda har jag gissat fel. Men jag går vidare, precis. Jag är verkligen, alltså ni märker ju att jag inte är så jättebra på geografi. I'm still alive. Det här skulle jag säga är typ såhär. Ska vi bara, jag tror att det här är, det är någon av de här små. Eller de är inte små. Ska vi säga, nej vänta, vi ska kolla en liten stund till. Vad står det här? Vad står det? San Pedro. San Pedro, det måste ju ändå vara i Mexiko. San Pedro. Okej, kan vi zooma in och se om vi kan se en San Pedro? Det vore ju fet. Vad i hell? Åh, jäklar! Jag var helt fel. Förlåt, jag menar, jag gick vidare, ska jag säga. För det gjorde jag i och för sig. Alltså, inga av de här har ju varit imponerande på min sida. Det är inget att hänga i julgranen om man säger så. Vad står det här? Vilena Benvenidos. Douglas kan verkligen... Alltså, jag... Nu pratar jag med mig själv om i tredje person. Okej, det är höga berg. Alltså, jag måste lära mig språk. Alltså, ska vi bara gissa här? Finns det mycket berg i Portugal? Vi säger Portugal, för jag vet inte. Oj, det var långt. Ska vi säga att det kanske är Mexiko då? Det är inte Mexiko. Då är det kanske Brasilien. Ja, det var... Men vi gick vidare. Förlåt, jag märkte inte ens. Det var Peru. Jag hade kunnat kanske ta mig dit. Nu vill vi bara ha Sverige, så är jag glad. Det här är inte Sverige. Det här är typ... Kan vi se någon hemsida här? Nej. Jag skulle säga att det här är Australien. Vad står det? Det står en hemsida där. AU, så det är 100% Australien. Frågan är var. Och jag tänker säga Melbourne, bara för att jag kan. Än så länge är jag högst upp. Vi kan ju testa Sydney nästa, eller?
Jag har en gissning till, men jag är jävligt nära. Titta, näst högst upp är 1,7 kilometer, så jag måste vara relativt nära. Jag är antagligen, alltså jag måste vara ganska nära om de som är närmst är 1,7 kilometer. Okej, hur nära var jag då? Det här är fan intressant. Ooh, jag var legit typ en gata ifrån och det där var... Titta, jag får jättemycket. Close guess, correct area. Bam. Var fan är vi nu? Unbus 50 autos. Det är någonting. Det här känns väl lite tyskt typ. Nej, oui. Då är det någon hemsida. Var i hell... Nej, det är Kanada. Det här... Jag får Canadian vibes av det här. För de pratar fan... Jag skulle säga att det är typ här. Vad fan pratar de? Montreal, jag vet inte. Ja, alltså... Förlåt, men... Det där är inte illa. Titta, jag är högst upp än så länge. Är jag i rätt stad? Det vore ju faktiskt sjukt. Jag är närmare än 25 kilometer. Vad är det för plot twist? Vad hände här? Jag är ju typ en gata ifrån. Jag vet, många som kollar på det här tänker säkert, Douglas, det här är inte så svårt. Men för mig, det här är imponerande. Okej, de här ser ju ut som riktiga British blokes. Jag tänker göra en grov gissning och säga att det är typ Wales. Här skulle jag gissa det. 300 kilometer bort. Det blir att gissa igen. Och frågan är var ska Douglas gissa när han gissar igen? Ska vi säga Ireland? Nej, det är också... Okej, jag vet inte. Jag bara gissar här då. Ooh! Det var fan nära. Eller vad säger ni? Alltså, för att vara första rundan tycker jag att det där var ganska bra. Jag vet inte om jag kommer kunna toppa det. Jag fick någon jävla språng i slutet. Jag liksom bara nailade varenda en. Jag vet inte vad som hände. Men vi kör helt enkelt igen. Det där var hur kul som helst. Det är ju kanske just för att jag kom så långt. Men vad är det här? Oh, jävla. Alltså, är det någon mening med att testa? Vi gissar på typ Israel. Jag vet inte. Inte för att Israel ser ut så där, men alltså, är det ens? Vi gör en grov tillgissning. Oj! Nu hamnar vi på rätt kontinent. Oj, vad roligt. Vi gick alltså från att tro att det var Israel till att helt plötsligt hoppa in i... Var hamnade jag någonstans? Brasilien, precis på gränsen där. Det var där... Ja, det kändes rätt. Okej, alltså... Direkt får jag low-key Japan-vibes. Men frågan är, var i Japan är vi? Jag skulle säga typ Kyoto kanske. Alltså, ja, fråga mig inte. Jag bara tänker Osaka, Kyoto. 112 kilometer bort. Då tror jag att vi är kanske i Osaka då. Vill säga så? Nej, det var fan längre bort. Okej, vi lämnar det så och bara hoppas. Det kan vara typ Tokyo säkert, bara för att... Det där var ju pinsamt. Jag sa legit. Det kan ha varit Tokyo. Vi går bara vidare och kör en gång till. Och det var ju lite pinsamt också att jag precis har kommit tvåa på hela spelet. Och nu kom jag sist. Mycket att leva upp till. Det här ser lite ut som Sverige. Jag ångrar mig direkt. Eller? Kan vi få någon annan tips så att säga? Alle. Inte det typ tyskt. Vi kör här. Jag vet inte. Är det värt att ens köra en till? Nej, vad fick vi då? Oj, vänta, nej. Vi var i Danmark. Jag såg, men gud. Jag sa dock att det såg lite ut som Sverige, så jag vet inte varför jag inte gick efter det. Pare, i vilket land säger man pare till stopp? Ja, jag får lite Mexico vibes i alla fall. Ja, det kanske inte är det, men vi säger att det är lite utanför Mexico City. För att det känns som att alla de här har någonting med... Oj, nej, det var inte bra. Det var... Oj, nej. 200... Okej, vi säger här då. Det var i Cali. Det är nu det går ut för. Okej. Ooh, det här får jag strong... To... Yes. Jag får strong Poland vibes av det här. Vi bara köra Poland. Polen heter det. På svenska om man... Det finns hotell här. Det måste vara Polen. Jag tänker... Jo, men varför inte säga här? Det är ju inte en main road. Så varför inte säga här? Alltså, vill man ens... Okej, just nu ligger vi ganska dåligt till. 5 till 22 kilometer ifrån. Så om vi säger närmare någon huvudstad kanske. Är det närmare? Nej. Typ här. Är det närmare? Kommer jag ens hinna gissa? Är det värt att gissa? Nej, det är typ inte värt det. Jag tror det är bara värt att stanna kvar. Vi var ganska högt upp i Polen, men mina
Poland Vibes var korrekt. Vi var på en motorväg. Är inte det ganska sjukt? Okej, vi ser massa palmer i bakgrunden här. Intressant. Det är Europa. Undrar om det här är typ Malta då? La Siesta Hotel. Är Malta, okej, det här kanske är en dum fråga, men är Malta, okej, vi gissar Malta. Eller? Är det överdrivet dumt att gissa Malta? Jag kan tänka mig att det här är typ Kanarieöarna också. Okej, vi gissar Kanarieöarna. Och sen om det är fel, då gissar vi... Jag är på rätt ö. Fan vad snyggt. Om vi är det. Men jag tror det. För att de här bergen, det är väldigt Kanarieöarna. Och just att det är så otroligt turistigt. Ja, okej. Alltså Kanarieöarna. Så att vi var ju inte obviously på specifikt Gran Canaria, men vi var på den bredvid. Och det tycker jag ändå är okej, och vi fick en liten extra grej bara för att vi var i rätt område. Ollerud, Vandervik, Norge. Nej, tänk om det är typ Danmark. Och så sitter jag här och tror att, ja, nej, det måste väl vara, det måste väl ändå vara Norge. Men frågan är, var i Norge? Finns det så många ställen det kan vara liksom? Vi säger, alltså jag tänker 400 kilometer. Har jag tänkt fel då? Tänk om jag har tänkt helt fel. Vi testar. Tänk om vi inte är. Är vi typ, kan det vara en av dem där? Vänta, var är vi någonstans? Nej men gud, nu har jag gjort det här två gånger med. Jag ber om ursäkt, Danmark. Ja, jag vet inte vad som hände. Har Norge en att de skriver med ett sånt ö? Annars är det ju väldigt CZ Schweiz. Nej, check. Där, jag tror att vi är centrum. Bam, högst upp. Fast, ja, jag var först att komma med min. Nej men alltså, har Norge såna streck i sina on? Annars är det där väldigt pinsamt. Okej, jag är 2 kilometer bort. Alltså, är det ens värt att försöka? Kanske är det. Nej, det är fan inte värt det. Om jag inte åker ner en till nivå. Om jag åker ner en till nivå, då kommer jag försöka hitta en bättre. Typ lite längre ut, tänker jag att det kan vara. Det kan gå hur snabbt som helst. Oj, var det en till som åkte nu? Nej, jag tror det är lugnt. Det är ovärt att titta. Var är jag någonstans? Här är jag. Okej. Så jag var ändå i rätt stad. Precis utanför. Okej, det här blir ingen lätt match. Men jag tror inte att det blir det för någon. Oj, vad svårt. Okej, jag måste ta mig ut härifrån i alla fall. Jag måste hitta en bil, alltså, eller någonting. Det här är så otroligt dött. Därav tänker jag att det kan vara typ... Oh, där är en flagga. Alltså, jag vet inte. Men vi får typ säga Ukraine då. Det var Portugal. Det där såg inte ut som Portugal. Vi kör en sista gång. Hoppas till gudarna. Det var det här som hände förra gången. Jag har ingen aning om var vi börjar någonstans. Men vi är i alla fall i Europa. Det här med länkar, det har jag lärt mig väldigt bra att kolla på. Oh, här har vi en bil. Okej, har vi någon länk här? Vi säger att vi är i Polen. Jag vet inte. Vi var i Romania. Jag var inte den enda som hade gissat fel stad i alla fall. Och det, man får se det på det positiva. Country road. Take me home to the place I belong, West Virginia. Det är det här Malta? Nej. Vad fan är Malta? Där är Malta. Fan. Jag hittade inte Malta. Jag är ju en idiot. Men jag var närmst. TR. TR. Fan, vad kan TR vara? Förutom the obvious. Är det the obvious? Det var det. Okej, vi var i alla fall i rätt land. Det här ser lite ut som Sverige. Det här är 100% Wales typ. Alltså det är typ det. Low key. Ska vi gissa Wales på en gång? Oh, we're out in Welsh. Nej, jag älskar att göra det här fort. För då ser det ut som att man leder direkt. Titta, jag är högst upp, jag är bäst. Så bara bam, så gissar någon annan. Och då är man helt ute. Det här är 100% England i alla fall. Nej, det är det inte alls. Rue de la Robeline. Men vet ni vad då? Då är vi fan i Portugal. Ser det inte väldigt... Nu är det ju inte det, men såg det inte väldigt engelskt ut? Det var Jersey. Förstås, det var det jag tänkte. Ville bara testa er lite här.
Varför kommer den? Ja, det var den närmsta. Ser du? 3-4 pers trodde att det var England, Irland. Det är någon gräns här. Men vad är det för gräns? AR. Argentina. Ja, vi måste hitta någon gräns då. Jag skulle gissa typ här då. Ah, jag glömmer alltid. Jag har inga liv. Så jag får bara en chans. Men det räckte. Va? Vad är det för gräns? Ja, det kanske bara inte var en gräns då. Jag har sumpat alla mina försök. För att jag är otroligt dålig. Oj, det här. Det här får jag lite... Min favoritplats. Lesotho vibes. Jag vet inte. Okej, vi är medel här då. Okej, vi var... Alltså, förlåt. Men South Africa, det är ändå ganska bra. Jag trodde Risotto. Är lite för nära där. Men vi är inte i Europa, verkar det som. Fast man kan ju inte helt lita på det. Här blir en riktig kluring, alltså. Okej! Jag måste säga att det var en reggplåt som inte hade någon sån där blå på sig. Så den threw me off. Och det är därför jag inte valde Europa. Annars hade jag kanske valt Europa. Men det är lätt att säga nu i efterhand. Men i alla fall, tack för att ni har sett den här videon. Vi vann ingen gång, men om ni vill att jag ska spela det här igen, kommentera så kanske vi vinner nästa gång. Vi ses när vi ses. Hej då. Hej då. Hej hej.